SVT har gjort det igen. I ett reportage om hur Region Östergötland varslar 900 av regionens 14 600 medarbetare om uppsägning, dock inga läkare eller sjuksköterskor, så intervjuar SVT en svårt cancersjuk kvinna, till lika socialdemokratisk kyrkopolitiker, som nu är bokstavligt talat livrädd för vad dessa besparingar ska göra med hennes chans att få fortsätta leva. Att, att höra då att man ska spara ännu mer... Jag är rädd för det. Livrädd för det. För att... Ja, jag vill ju liksom vara med och se liksom mina barn växa upp och liksom inte bara bli en siffra som det ska sparas på. Tro mig, jag förstår hennes rädsla för bristfällig cancervård. Det SVT gör däremot, att exploatera henne och den rädslan för att rapportera om uppsägningarna, är så avskyvärt att jag knappt finner ord. När livet hänger på en skör tråd spelar det ingen roll vad någon politiker säger. Inget kan få bort en sån rädsla. Men någonting som skulle kunna lindra är välskötta regioner så man kan förvänta sig bra vård. Så det SVT gör här är att använda en cancersjuk kvinna som propaganda riktad mot dels regeringen och dels det nya högerstyret i Östergötland. Det vill säga MKDOL med stöd av SD. Men precis som journalisten Hannes Kjöller är inne på så borde det här SVT-reportaget, alltså om Region Östergötlands storvarsel, handla om hur misskött regionen är vilket har lett till att detta blivit av. Men oroa er inte. Jag kan göra jobbet åt dem. Under Socialdemokraternas åtta år vid regionstyret öste de upp förslag på verksamheter utan att tillföra medel. De prioriterade klimat och miljö före ekonomin i olika upphandlingar och avtal. Vilket har gjort att allt har blivit dyrare. Vilket det nya styret nu har justerat och upphandlat på nytt och beräknas ge 100 miljoner kronor i besparingar. Strax innan valet 2022, medan sossarna, centerpartiet, liberalerna och miljöpartiet styrde regionen, hade de en pressad personalsituation inom vården. Dessutom hade man väldigt långa vårdköer, där köerna för att få en operation inom specialistsjukvården tillhörde de som hade vuxit mest i landet de senaste åren. Det här är bara lite kort bakgrund för att ni ska få ett hum om hur det har sett ut. Det här är vad SVT borde ha fokuserat på i sitt reportage istället för att skrämma upp folket genom att exploatera en svårt sjuk kvinna och framställa det som om högen kommer ta livet av cancersjuka. Pengar ska finnas till vården. Det är liksom ett av huvudargumenten till att vi ens betalar någon skatt. Jag tror faktiskt inte att sossarna som har vanskött den här regionen och även andra regioner i landet vill att folk ska dö. Men man måste för guds skull klara av att prioritera. Det är deras ansvar, annars blir det ju så här. Man kan inte slösa bort pengarna man har ansvar för och sen skylla på regeringen för att de inte skjuter till mer på grund av inflationen efter att man har fattat ekonomiska beslut utifrån att inflationen alltid kommer vara superlåg. Eller på det nya styret som försöker städa upp efter det gamla för den delen. Var är ansvarstagandet? Slöseriet inom regionerna är landsomspännande. Inkompetenta politiker från höger till vänster slösar bort pengarna på bisarra integrations-, klimat och konstprojekt för att sedan desperat be om mer pengar av regeringen. Trots att pengarna säkert skulle ha räckt till välfungerande vård, om man hade prioriterat rätt. Och så vips är det den hemska högerregeringens fel att regionerna måste säga upp medarbetare inom vården och att sjuka människor är rädda. Om man lyssnar till SVT då? Inte ett ord om hur illa skött den här regionen har varit i många år. Och med allt det sagt så är vården det absolut sista man ska spara på. För min del skulle regeringen gärna få skjuta till extra pengar som är öronmärkta för vården i Östergötland. Men i så fall måste ju det kombineras med någon sorts ansvarsutkrävande av de som har saboterat. Ingen människa ska behöva vara rädd för att dö i onödan på grund av inkompetenta politiker.